bort från vardagen med en kryssning. Det ska bli roligt. Lär känna underhållaren Per. Inte vad han gör med den där damen, han bara slänger sig på honom. Nu är nog drömmarna ganska väl uppfyllda tycker jag. Bartenden Håkan. Klart man flörtar med tjejer, men man har ju en gräns. Och många fler i besättningen. Varsågoda. Häng med passagerarna. Jag tror det blir himla kul. Det här är livet alltså. På en resa med Färjan. Premiär 29 september i Kanal 5.